Hej Luppa, det är Yuki-Yuka och jag gick precis och hämtade posten och då hade mina saker kommit. Så jag tänkte unboxa dem här. Video, jag har inte öppnat dem så vi börjar med det här stora paketet. Och de här sakerna har jag köpt på eBay då. Här är den. Okej, nu måste jag öppna den här. Där kom den. Kolla! Det är en... Och den luktar så där konstigt som alla andra också. Men ja. Måste få upp den här dumma tejpen. Så. Okej, så här är den liksom. Och så är det en... Och så är det en handväska då. En sweet little handväska. Här är en massa papper bara. Och what is this? Okej, det kommer en liten sån här. Jag öppnar den. Nej, det är en sån här liten grej som är giftig. Den ska jag inte öppna, det var inget. Ja, men den ser ut så här och så är den så här. Den är jättesöt, tycker jag. Och så kan man ha den och stoppa i sina saker och så. Så är den en cool dragkedja. Så har man den liksom på axeln. Oj, den är väldigt liten nu, men ja. Ja, den... Den andra lite mindre. Den är... Här är den. Den ligger i bubbelplats. Plast. Här är den. Här är en Real Teknik. Oh my god, den är jättemjuk. Det här kommer bli skitbra att lägga foundation med. Här är den. Real Teknik borste. Oh my god. Min väska. Och min Real Teknik borste. Okej, det här var min lilla unboxing. Hej då.